Tack så mycket. Vad roligt det är att få göra en konsert. Vi har haft en väldigt konstig termin. Alla har ju varit drabbade av pandemin på ett eller annat sätt. Och den här kören har hållit upp i nästan, nästan 2 år eller ett halvt år. Och sen så fick vi möjlighet nu när man drog undan restriktionerna en stund. Så vi hoppar på såklart och börjar sjunga. Och ni ser halva kören framför er just nu. Vi är 38 stycken i den här kören. Men det är ju så här i de här tiderna att är man den minsta sjuk så ska man ju inte vara med. Och det har drabbat. Det har regnat in ett antal avanmälningar senaste tiden till mig. På personer som då inte har kunnat vara med. Men vi som är här, vi är med. Och vi vill börja med ett Kyrie, för vi tror att det kan behövas. Lite förvarmande över både oss och er som ska lyssna på det här nu en stund. Så att det kan vara bra. Vi kommer att sjunga, det är en mini-julmyskonsert. Och när man kommer till jul så kan man då undra över låtvalet, sångvalet här i programmet. Ni har ju ett programblad framför er. Jag tänkte bara ska berätta ett par anledningar till varför vi sjunger de här sångerna. Det finns en sång som kommer alldeles strax som heter You're the Inspiration. Den sången sjunger vi med anledning av att hela kören har fått 15 stycken specialskrivna arrangemang utav min lärare som jag hade på gymnasiet när jag sjöng i skolkören. Fantastisk man som heter Anders Ekström som skriver helt underbara arrangemang. Och jag har berättat för honom hur den här kören låter och så har han skrivit arrangemang till oss. Och nu skulle Peter citera bara här, för han är solist i den sången, men han kunde inte så att jag fick hoppa in istället. Så jag ska vikariera för Peter citera på den. Och innan den så ska vi sjunga Esmeraldas bön. För det är väl svårt att klara av en jul utan lite Disney, är det inte så? Så att här får vi blanda in en sång som har en väldigt, väldigt stark text och som jag hoppas ni ska kunna ta till er. Den texten är, den berör mig väldigt djupt i alla fall. Hjärtat. Och där sjunger Emma solo. Ge dig
You know our love was meant to be the kind of love that lasts forever. And I want you here with me from tonight until the end of time. You should know everywhere I go, always on my mind, in my heart, in my soul. Baby, you're the meaning in my life. You're the inspiration to bring feeling to my life. You're the inspiration. Wanna have your near me. Wanna have your near me saying, no one needs you more than I need you. And I know, yes I know that it's plain to see. We're so in love when we're together. Now I know that I need you here with me from tonight until the end of time. You should know everywhere I go, always on my mind, in my heart, in my soul. Baby, you're the meaning in my life. You're the inspiration to bring feeling to my life. You're the inspiration. Wanna have you near me. Wanna have you near me saying, no one needs you more than I need you. Meaning in my life, you're the inspiration, you bring feeling to my life, you're the inspiration. When you love somebody, when you love somebody, no one needs you more than I. When you love somebody, when you love somebody, no one needs you more than I. When you love somebody, when you love somebody, no one needs you more than I. When you love somebody, love somebody.
Nu ska ni få gå på musikal. 1974 eller var det? 76 var det. Så hade min bror premiär på musikalen och det hände sig vid den tiden. Och från den musikalen ska ni få höra julnattens drama. Det är väldigt mycket Anders Ekström här ikväll och han skulle faktiskt komma hit till den konserten vi ska ha med alla de här 15 arrangemangen som kören började öva på för ett par år sedan. Men innan det så började vi öva på ett par andra låtar, 3 stycken låtar, som också Anders Ekström ligger bakom även om jag har filat till dem lite för just den här kören. Och då kommer en litet medley här på vår avslutningsdel på den här konserten. Så nu avslutar vi med telefonringning först. Där ja. Perfekt! Det kom precis där jag sa. Underbart! Och efter telefonringningen då så kommer då det här lilla julmedlet. Och det är Jingle Bells, I'm Dreaming of a White Christmas och We Wish You a Merry Christmas. Och med det så är den här lilla minikonserten slut. Och vi är jätteglada att vi kunde genomföra den, eller hur? Ja! Var ni glada att vara här och lyssna? Ja, vad härligt!
Då ska ni komma här då. Thank you.
Tack så hemskt mycket. Oj, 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 vad glada vi blir. Och ett stort tack till bror Engström som är här och spelar med oss idag. Vi träffas och har jättetrevligt på onsdagskvällarna med de här fantastiska människorna. Och då är ändå hälften av dem inte här. Jag tänker, det är ju dubbelt så roligt då när alla är med. Men i alla fall, vi tänkte att vi skulle få då chans att sjunga en sång till eftersom vi stod upp till och med. Det var ju imponerande. Och då skulle vi jättegärna vilja göra den sången som jag skrev musiken till och Staffan Werve skrev texten till, som var när vi återinvigde kyrkan här, när vi hade byggt om den. Så skrevs det ett musikstycke till det. Och det är skrivet för barnkör, det är stor orkester och det är... Och de kommer nu! Nej, det gjorde de inte. Okej, okay. De är inte här tyvärr, utan vi får klara det. Jag har skrivit om den här sången så att det ska gå att göra på dagkör också. Så nu kommer, kom till mig som avslutning och efter det så får vi komma ut till fika på nu. Och stort tack för att ni kom hit.